gamla rob. Kom och drick din choklad nu. Robert och Lisa kan ju vara här när som helst. Maria! Men tänk om pappa ringer då? Om ja. Men det är ju inte alls säkert. Kanske, sa han ju. Jag kanske kommer hem på lördag. Det är ju inte alls säkert. Kanske, sa han ju. Jag kanske kommer hem på lördag. Vi kan väl inte sitta inne och vänta en hel lördag bara för att pappa kanske ska ringa? Jag kan! Hallå? Hej Maria, det är Robert. Hallå? Har du mamma i närheten? Är det pappa? Nej, det var din jävla Robert. God morgon, Maria! Det var värst vilken fart det var! Mia! Maria! Ursäkta mig, jag måste svara i telefonen. Gubben, inte ska du vara rent och full. Ja, hej. Var det du som ringde förut, ja? Sitter du här? Vad sitter du här för? För min pappa är full. Får inte du vara inne då? Jo, men jag vill inte. Kommer din pappa aldrig hem och är full? Nej, min pappa kommer aldrig hem. Min mamma och pappa är skilda. Nej, gå inte! Hej. Hej, sa jag. Hej. Du, Maria Larsson. Nu är Robert på väg med Lisa och jag har gjort en fin matsäckskorv. Kan du inte vara buss och komma ner nu och ta på dig så Robert slipper vänta? Vi hade tänkt åka ända till Rosenkransen. Rosenkransen? Ja, där Robert och Lisa och vi var förra hösten och plockade svamp. Där du och Lisa hade så roligt. Peter, vad gör du här? Om du följer med nu, va? Och inte elak mot Robert, så lovar jag att jag ska be Robert att han stannar vid pappa på vägen hem. Så kan du kila upp och se om han är hemma. Va? Okej, då. Bra.
du är snäll du, Maria. Tänk om jag hade en son som du. Vi kommer! Vad har du gjort? Jävla unge, är du inte klok? Vad har hänt? Vad skriker du för? Ingenting. Jag skriker väl inte. Vänta. Hej förresten. Jag ska bara gå och hämta portvakten. Har ni blivit utelåsta? Ta det lugnt, Maria. Det ordnar sig. Mamma är och hämtar portvakten. Vad är det som är hennes fel? Det var hennes mamma som öppnade fönstret. Maria har inte gjort någonting! Stopp, stopp. Det har jag inte sagt heller. Mamma behöver hjälp. Mamma behöver alltid hjälp. Och måste folk alltid låsa sig ute på nätterna. På lördagarna. Den enda dag i veckan som man får sova. Tack snälla herr Lundberg. Snälla? God morgon. God natt. Mia! Där. Det tar bara en sekund. Ta det lugnt. Alltihop är packat redan. Mia! Ta det lugnt, vi har hela dagen. Jävla mamma. Jävla pappa. Jävla Robert. Robert, han har ju sin Lisa. Han kan väl låta bli min mamma. Min pappa. Och min mamma. Var inte elak mot Robert idag. Min pappa är min pappa i alla fall. Fastän mamma och pappa är skilda. Robert är inte min pappa. Och Lisa är inte min syster.
Lisa är Roberts barn. Fast Lisa är snäll. Fast hon är dum också. För att hon är Roberts barn. Mia! Kom nu, Mia! Har du tvättat bilen? Är det för min skull? Nej, det är för bilens skull. Kan jag få höra den där rubriken en gång till? Va? Ja. Kärt barn har många namn. Och jag frågar alltså dig helt enkelt om det latinska namnet på jorden. Pluto! Oj då. Det är Saturnus! Saturnus. Ja, månen kan ett vi inte annat namn. Nej, säkert inte. Jag tror att det är Pluto. Ja, då måste jag nog tyvärr säga det själv. Får jag göra det? Tellus! Tyst! Tellus. Det rätta svaret är Tellus. Ja, men det var roligt att komma fram i alla fall. Nu får du en skiva. Ja, då. Tack för det. Tack för det. Hej, hej. Du och Lisa får ta en promenad. Ja. Jag ska prata lite med Maria. Ja. Kom, vi kan plocka nypon. Maria. Maria, nu ska du och jag reda upp ett par saker. Pappa kan reda upp saker. Jävla Robert. Att du inte tycker om mig, det är en sak. Men jag tycker om din mamma och det tänker jag fortsätta med.
Vad ska pappa prata med Maria om? Det vet du väl. Nej, det vet jag inte. Hur ska jag kunna veta vad Robert ska prata med Maria om? Äsch, larvar inte. Nej, jag larvar mig inte. Har han inte friat? Friat? Ja, friat. Det är inte mitt fel att din pappa och mamma skilde sig. Och det är absolut inte Lisas fel. Vems fel är det då? Mitt kanske? Nej, det tror jag inte. Jag vet inte vems felet är. Det kan vara din mammas eller pappas eller bådas. Jag vet inte. Men en sak vet jag i alla fall, och det är att det inte är mitt fel. Och därför så tycker jag att... Jag tycker du ska sluta upp med att tycka illa om mig för någonting som jag inte har gjort. Ska vi säga så? Säga vad då? Så. Att vi är vänner. I alla fall att vi försöker vara lite snälla mot varandra. Ja, jo visst. Vad tänker du på? Känner du min pappa? Ja, jag känner din pappa. Vi brukar spela badminton ihop förr i världen. Och en massa annat också. Ihop. Jag tycker i alla fall inte om dig. För att jag tycker om din mamma. Ja, kanske. Jag vet inte. Ska vi åka en bit? Ska vi? Ja, nu åker vi. Hallå! Nu åker vi! Vet ni vad? Nu bjuder jag på glass. Där borta är en kiosk. Kan du inte stanna där, snälla Robert? Nej, men glass är väl inget gott? Jo! Nej, men det är ju som kö. Nej, vi har ju hela dagen på oss. Ingen roll, ta samma som ni. Men vad vill du ha? Mamma. Va? Mamma? Det är samma som du. Jag vet vad pappa talar med dig om. Jaså? Vad tycker du om pappas förslag? Vadå för förslag? Nej, titta inte. Man vill inte att folk ska titta på när man ska fria. Fria?
Ja, fria. Det är när man frågar någon om de vill gifta sig. Vad vill du ha då? Vad skulle du ha? Maria! Vadå borta? Borta! B-O-R-T-A. Borta! Hon kanske är i kiosken och kissar. Här har inte varit någon och kissat. Tack då. Oh, det är tur det, för jag har ingen toalett. Robert? Ja, Robert. Ja, han har friat. Så nu ska ni gifta er? Nej. Ja, men har han inte? Jo, han har friat. Robert har frågat mig om jag vill gifta mig med honom. Jag har inte sagt ja. Har du sagt nej? Nej, jag har inte sagt någonting. Men vill du inte gifta dig med Robert då? Jo, faktiskt väldigt gärna. Men... Vadå men? Inte om du blir så här ledsen. Då bor jag hellre ensam med en glad Maria. Om jag kommer ner någon gång så tror jag att jag kan bli glad. Och om du gifter dig med Robert, då blir ju Lisa min syster, eller hur? Jo, det är klart. Om du kommer ner någon gång, vill säga. Maria! Här är vi! Robert! Hur har hon kommit hit? Ja, jag vet inte. Maria, hör på mig nu. Du gör så att du kasar ner så att du kommer med magen mot grenen, va? Och sen hänger du den ner långsamt så att du hänger med händerna på grenen. Men jag vågar inte. Jo, det vågar du. Ja, men du måste ju komma ner någon gång. Så ja. Bra. Lisa!
Nu åker de igen. Maria och Marias mamma och Robert och Roberts Lisa. Lisa har förstått för länge sedan att Maria ska bli hennes syster. Lisa lägger armen om Maria. Det ser Robert. Maria är alldeles nära Lisa. Lisa luktar så gott, tänker Maria. Tänk att ha en sån stor stora syster som luktar så gott. Lisa tycker visst om mig och jag tycker om Lisa. I alla fall lite grann. Jag skulle nog tycka om Robert också. I alla fall om han inte tyckte om min mamma. Det är bara det att det måste jag tala om för pappa att jag skulle göra. Tycka om Robert alltså. Om han inte tyckte om min mamma.